Jag har prövat nästan allt som finns att välja på. Kampa, hyra båtar, paddla, cykla eller gå. Jag har semestrat på de allra konstigaste sätt. Och äntligen jag funnit hur man ska semestra rätt. Man ska ha husvagn, så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn, det har jag sett att alla har. Man ska ha husvagn och stuva in familjen i. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. I många år så var vi inte särdeles beresta. Vi hade varit i Askersund och Pressbyrån i Gnesta. Men så en dag sa jag till frugan vänligt men bestämt: vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed igen. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn, det blir som hemma på något vis. Man ska ha husvagn och den ska vara stor och bred. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Falsterbo, 5 minuter Koster, 5 minuter Flenö, 5 minuter Kloster, 5 minuter Örebro, 5 minuter Fjäll, 5 minuter rast på ett Europaväxtmodell. Man ska ha husvagn, då blir semestern ingen flopp. Man ska ha husvagn och göra lagom många stopp. Man ska ha husvagn så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Stockholms stad och 5 minuter skärgård, 5 minuter solbad och 5 minuter herrgård, 5 minuter Grums och Trossa, Tjörn och Härnösand, 5 minuter till så kan man hela Sveriges land. Man ska ha husvagn, då har man med sig rubbet jämt. Man ska ha husvagn, då händer inget obestämt. Man ska ha husvagn så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. Man ska ha husvagn vart än man än sin resa ställt. Man ska ha husvagn så slipper man att resa tält. Man ska ha husvagn så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man trygg och låst och fri. Galenskaparna After Shave med husvagn. Den sitter där den sitter i hjärnan sedan 80-talet.